Jag ser mig definitivt mer som en businesskvinna. Och det, jag vet inte om det är så bra att säga det, men för att eftersom jag nu har designat kläderna, men jag är definitivt mer av en businesskvinna och en entreprenör än en fashion designer. Och jag tror därför att det är väldigt viktigt att, jag brukar säga att New York tar en till sin gräns på det sättet att man måste verkligen hitta vad det är man ska göra och så håller man sig där. För att annars är det lätt att bara liksom förlora fokus totalt. Alltså till saken här, jag tror inte jag är rädd för att misslyckas. Jag har aldrig sett, jo det är klart att jag, att man kanske har varit rädd för att liksom göra fel och sådana saker när man var yngre. Och vissa saker är väl liksom tråkiga så att misslyckas på. Men jag vet inte, i min psykologi så är det ju ändå bara en lärdom. Och alltså definitivt så är det ju, och jag tror inte att failure ens är ett ord i USA. Faktiskt, lyx menar jag inte att du ska ha x antal kronor på banken eller att du ska ha din situation så pass ordnad så att du kan. Du ska våga. Därför att ta steget från att vara anställd till att vara egen företagare. It's a big deal. Helt plötsligt får man det här. Men jag bor ju här. Det är helt galet att jag bor här. Om man vill prova, om man vill se om den här stan är någonting för ens tålamod, för ens nerver, för ens psyke, så tycker jag absolut 3 månader kör. Det är det bästa man kan göra, man måste våga. Har du väl tagit ett steg så har du tagit ett jättesteg. Och man får inte se bergen. Det är liksom, det är de som ser bergen kommer aldrig komma utanför landets gränser. Jag har byggt allting själv. Allt, borden, allt. Så, och samtidigt håller på med Powerstay, så det var många timmar. Jag har ju drömt det här sedan 1988 när jag såg Tom Cruise i Cocktail. Och vi är världsmästare på kaffe. Så då såg jag, så var jag bara hemma och jobbade arslet av sig 5-6 år och sparade ihop till det. Jag är väldigt, väldigt envis. Jag läste igenom 34 000 annonser. Ringde på 278 lokaler. Och jag gick och besökte 97 lokaler. 97:e lokalen fick vi. Här tycker man inte att man är en businessman om man inte har haft ett magsår och en konkurs bakom sig. Att ha en väldigt utstakad affärsplan. Och följa den. Så att man inte kommer hit, men jag åker över och öppnar upp någonting. Utan var väldigt konsekvent, att ha en konkret handlingsplan och följ den. Ja, men det här kommer det bära eller brista. Alltså, åk över hit på turistvisum. Jag har suttit varenda jävla hörn tror jag här på gatan och klockat folk. Var ska jag öppna den första lokalen? Jag känner inte ens till Manhattan. Ja, mellan 10 och 12, då var det ganska mycket folk som rörde sig här. Men det var lugnt mellan 2 och 3. Om jag flyttade ett kvarter. Så jag satt ju bara och käkade muffins och kaffe och satt och räknade människor på den här jävla hörna här. Sen efter 8 månader, då har David flyttat hem till Sverige. Kolla på den här, fan det är dubbelt så dyrt man brukar vara. Så ringer upp, jag vill inte ha era tjänster för det här blir ju fan dyrare. No can do. Så då, det han skrev på, det var ju för 5 år. Du kan komma ur om du betalar oss 30 000 dollar. Så du sitter med dem nu? Vilka fula jävlar. Ja, och det där, för mig känns det som att bli våldtagen av en sån jävla hästballa. Gärna två hästar också. Då bara på turnéerna med dem så fajva med hovarna om var på ryggen på en. Och då är... Jag blir helt galen. Det känns så här förnedrande, så här, men den här riktigt jävla lättlurade jävla.